Så att nu är jag tillräckligt nöjd. Men det var inte det här jag skulle göra, utan att jag skulle testa en annan grej. Det var jättefint för en stund sedan. Då jobbade jag eller gjorde annat, såklart. Oj. Men nu är det regnrisk. Det har kommit några droppar redan. Så det är ett litet problem. Men kolla här. Jo, det var ju den här grejen som jag öppnade lite. Ja, men öppnade och filmade förut. Men jag har inte testat dem. När jag skulle göra en film när jag var borta på utflykt. Jag kommer inte ihåg om det var på Öland eller kanske var på Annikas träff till och med. Så skulle jag testa det här. Och då ser jag att jag har kanske gjort bort mig. Chansen är ganska stor. Men nu ska jag i alla fall prova i alla fall. Och vad är det här då för er som inte har sett den förra filmen? Jo, det är ett litet kit med såna här fastsättningssugploppar för markisen. Och det finns risk att den här inte går att sätta i bak. Men vi ska testa det på riktigt nu. Det blåser lite grann också, så det är inte bästa vädret. Men vi testar. Häng med. Man får en liten manual med. Man har de 2 sugplopparna. Och en check liten väska att ha dem i. Så. Och det är inte ett betalt samarbete. Jag har betalat för dem. Däremot kan ni hitta dem om ni går till länken här uppe. Så lägger jag ut en länk till vart de finns på Amazon. Det kan ju vara så att de här blir till salu också. För att jag har tänkt fel. Men det är det vi får se. Vi måste prova först. Vi lär lyfta ut markisen då, så vi ser vart vi hamnar någonstans med benen. Det är det som är grejen. Ett stycke ben. 2 stycken ben. Vi kan väl fästa dem lite grann. Och min farhåga här då är ju, vart hamnar benet här på den här sidan? Jo, mitt i plasten. Kommer jag få på någonting där? Nej. Här biter inga sugbrockar. Då måste jag upp med den ända här. Vilket inte är till det bästa, tror jag. Jag vet inte om jag har en väldigt stor eller lång markis för att ha en 6 meters plåtis. Det kanske det är. Man har kanske slutat tidigare. Och att det finns bättre plats. Jag vet inte. Mattias Prep & Camp har ju något liknande såna här. Och jag har inte studerat hans uppsättning. På den här sidan hamnar de ju på dörren, eller lite på sidan skulle funka också. Men sen undrar jag förstås om de här är flyttbara. Kanske de är. En annan sak med markisen är att jag har tappat någonting. Eller någonting fläbbar här uppe. Fläbb. Så vad gör vi? Vi börjar med att ta en trasa och lite vatten och kunna torka av. Jag har inte världens renaste bil av någon konstig anledning. Jag vet inte, det är någon jäkel som smutsar ner den hela tiden. Jag gjorde inga större hemligheter. Jag tog lite rent vatten. Det var soligt, men det kom också lite mer blåst. Så. Jag kollar väl i manualen då. Deutsch och... Nej, Deutsch skulle inte ha. Engelska blir bra. Open clamp lever. Så. Press
The awning holder onto the mountain surface. Topp. Står det där. Topp. Så då gör jag så här. Då sätter jag den här. Här får den faktiskt plats precis. Sen då. Ja just det, man kan ha lite vatten på sig också. Men jag ska inte köra på riktigt sätt. Jag trycker in den här. Jag spänner den. Och jag sitter bra så där. Och nu kommer blåsten. Nu är jag på tyska igen. Jag tycker om tyska tydligen. Nej, men fortfarande på tyska. Jäklar. Och så ska jag sätta in en sak här då och låsa fast den. Då provar vi det. Jag tror att den måste ut lite längre då. Så att den här... Ja, kanske att jag klarar mig. Det var skönt att fått någonting som stoppar där också. Men den sitter bra. Låser fast med den där. Kan lätt lyftas ur. Tja. Det är jättedumt att ha den här max ut. Gör så där. Vi provar en andra också om jag kan hitta någon plats då. Trots allt. Nu är ju frågan om jag skulle kunna ha den här då. Jag vill ju inte sätta den här i alla fall. Det är för mjukt om det skulle gå. Vi provar. På en plats. I klistermärken här kommer jag också ställa till det. Där är för bubbligt. Det är där uppe. Jag fattar inte. Högst. Osäker på detta. Dessutom är han ju lite välvd också. Det här borde inte gå. Det borde absolut inte gå där. Som sagt. Välvning och klistermärken. Klart att jag skulle kunna skära ut för det där. Om det nu skulle fästa. Jag kan göra ett prov här om jag tror inte på det. Jag kan ju till och med sätta lite hitåt. Nej. Det är lite räfflat på den här. Men när jag skär bort här. Så kanske jag kan testa på en annan yta som är liknande. Finns det något på andra sidan? Med samma böj. Här skulle jag kunna testa. Bara för att se om böjen klarar det här. Jo. Den klarar böjen. Ser ni? Den sitter ju benfast faktiskt. Hum. Oj. Just det. Jag vill förstås ha en sån mycket utåt som möjligt där. Jag har skurit bort en bit här. Det ser sämre ut förstås. Så jag hämtar lite tedoja. Jag ska försöka ta bort lite skräp först. Den här fickan här som har varit, den har ju stört mig ändå. Oj! Jag slänger korkar på golvet 2 gånger. Marken heter också. Snälla. Ja, det är precis det. Jag kanske behöver ta en snutt på den här också. Det här som varit så jäkla fånig också. Med en liten fjott. Jag kan
modifiera den här. Nu måste jag hålla i. Nu blåser allting bort. Vanlig morakniv. Eller inte ens en morakniv, den julakniv. Ja, jag vet. Man ska inte göra så här. Men jag tänker att är man lite försiktig så. Då fläbbar jag bort den här också då. Sen är inte det här det enda problemet också. Ett annat problem är ju att den kommer så väldigt högt. Tycker jag. När jag egentligen vill ha den här nere. Så kommer den här. Och så passar jag på att modda den här lite grann. Svårt att säga hur jag ska modda den. Men få en lite mjukare linje bara. Den är kvar avhuggen. Ja. Kanske ska hjälpa till på den här också då. Men ändå i farten. Det är ganska vanligt när det gäller mig att när jag börjar på någonting så gör jag 20 andra saker. Och det gäller verkligen inte bara husbilslivet. Utan mitt vanliga liv också. Det kanske förhindrar i alla fall att det går sönder ännu mer. Kanske att tvätta hela bilen med T-sprit. Det låter obilligt. Nu då! Tryck in. Kläm fast. Ja, nu sitter han som berget faktiskt. Minst lika bra som på andra sidan. Nu testar vi. Och då, eftersom den där sitter så högt upp, så kommer det inte. Jag kommer behöva veva ut mera. Och då måste jag ha många händer. Och samtidigt måste jag lätta på den där. Nu vart det krångligt. Känns stadigt. Jag har inte ens dragit fast den här. Om jag skulle ge mig på att dra ut den fullt då. Vad händer? Det är det jag är väldigt nyfiken på. Jag prövar sådär. Och sådär. Så drar vi ut lite till. Fast jag vet inte. Jag kan ju inte... Jag vet, jo. Nu är det bara att den går ner lite mer. Jag kan nog fortsätta dra ut. Det låter lite mer än vanligt i dem. Jag känner efter lite grann att vi är. Så där. Det blir ett väldigt annorlunda sätt att göra det här på. Men förvånansvärt stadigt. Det är ju lite inte. Om vi säger att jag är sådär 1,95 sätter han på. Och så går vi bort till andra sidan. Och gör motsvarande. Ungefär där. Ja, vad säger ni? Alltså, nu drar jag i den här. Visst, det är svajigt, men det är väl med vanligt också. Det är det här jag tycker känns så konstigt. Det går emot fysikens lagar riktigt. Det är för
Jag vill ha mer stöd. Och jag kan till exempel inte dra remmar, spännband, hårt nu och dra neråt. Lite grann kan jag dra, men inte så mycket. Men den är ju otroligt stadig sidled. Väldigt stadig. Nu är det nästan så att jag vill att det blåser lite grann så att jag får se hur den reagerar. Och nu är den ju fullt ute också. I princip. Lite till kan jag trycka, men i de här kortare, om man skulle vilja bara ha lite sån här 1 meter ut eller någon här, ja, en liten bit ut för att inte få in regn in om man har öppet och sådär. Då skulle jag köpa det direkt. Det här känns lite läskigt, men hjälp mig att fundera över det här. Ni som kan lite mer om mekanik och fysik och pedagogik. Nej, men det är rätt bra. Men vad tror ni? Skulle ni våga köra det här? Titta, nu kommer en vindpust. Blås nu. Nu vill jag att det ska blåsa. Vi kör upp. Uppåt kan han ju vika sig förstås, eller röra sig. Fjädrar ju med en bit där som ni ser. Blåsen som är nu skulle jag vara lite skraj och ha markis överhuvudtaget ute. Men det blåser inte. Nu kommer det. Nu kommer det. Tittar vi. Spännande. Den lyfter lite grann där, såg ni. Jag vill säga det att det kommer ett rejält regnväder här. Alldeles nyss såg jag till och med en regnbåge. Den försvann. Det kan ju vara ett jättebra test det också. Jag tror medans det här får stå och testa och jag fortfarande är här och det kommer lite regn, så kan jag göra en helt annan sak som jag har tänkt göra jättelänge, men som aldrig blir av heller. Nu börjar det blåsa lite mer. Ska vi kolla lite? Kolla. Jag ska bara vara beredd. Eller hur? Ni hade inte haft ute någon markis i det här vädret, va? Men det är klart det blåser mindre här än uppe i träden. För att få lite gryta här. Men det kommer lite vindar då och då. Jag ska bara vara beredd att slänga en hand här ifall det händer något. Regnar rejält i alla fall. Nu då. Ja, där ser ni lite. Där kommer det lite grann. Men det där är ju... Det känns ju okej, men det har ju ingenting med pluttarna att göra, utan det här är ju bara för att det inte är fäst i marken. Med några stroppar och remmar och grejer. En rem som inte hade suttit så hårt ändå, för jag vill ju inte trycka neråt den här så mycket. Den hade ju tagit det där. Å andra sidan, så om man har behov av remmar och sätta dem i marken, då har man ingen större vits med de här. Tanken med de här är att kunna använda dem när man står på asfalt eller väldigt hård sandsten. Det är omöjligt att få ner några grejer. Nu kommer det mera. Men som sagt, i det här vädret skulle jag inte ha ut någon markis överhuvudtaget. Hur rattars bra den är förankrad.
Så på det sättet är det ju ett bra test. Jag känner mig som när jag höll på att vindsurfa förut. Man väntade på den där riktiga vinden som bara tryck på så där häftigt. Nu. Nej, och om man säger de här. De här sitter ju jättebra. Sen skulle jag ha önskat någonting här också. Kanske det här på något finare såna här. Men det verkar ju sitta. Och de sitter kvar efter lite modifieringar av såna här klistermärken. Och det är ju det som var meningen. Att testa dem där. Sen kan man fundera på vinklar och så. Men hjälp mig, kommentera här nere. Om vad ni tror om den här lösningen. Är det något ni skulle våga er på? Jag är svagt positiv i alla fall. Eller medelpositiv. Eftersom jag inte riktigt vet vad som händer i längden i det här. Om man vågar ha igång det. Men är man en duktig markis upptagare så håller man ju efter vid vind och regn och vad det nu kan vara över natten och så här. Så jag vet inte, det kanske är bra det här. Om jag säger så här, eller svagt positiv, jag är väldigt positiv över stabiliteten. Det trodde jag inte att det är så här i den ledden. Jätte. Och sen om man tänker så här, så trycket nu på den här kommer ju neråt och uppåt. Det blir i princip inget skjuv, alltså tryck från sidan, så den här skulle kunna flytta sig. Så på det sättet så kanske det inte behövs mer kraft än så här. Skulle man absolut vilja så skulle det kunna gå och fästa en liten klämmoj där. Vi fortsätter göra lite flaggor. Säger att det börjar blåsa bara där. Vi ska vara beredda. Nu kom det såklart en rejäl kastvind precis när jag stängde av kameran. Nåväl. Ja, och nu har vi testat den här och det regnar på den. Det rinner lite grann. Och jag börjar bli snuvig för det kylnade på rätt rejält här. Men vad tror ni? Jag tror jag behåller dem. Jag kommer inte att sälja dem. Eller ge bort dem eller så. Nej, ge bort dem kanske jag inte gör. De kostade ganska mycket. Inte så mycket som de dyraste av fina märkena. Men det var ändå några 100-lappar. Vi kör på det här. Jag är hyggligt nöjd. Schysst, man kan ju ljudeffekter själv.
Det får la duga. Nu är jag hungrig. Och lite grinig. Så då säger vi tack för den här videon. Och som jag sa, kommentera gärna vad ni tyckte om det där. Och min eminenta rengöring av markisen. Och gilla och prenumerera så här, det vet ni också, så jag ska inte tjata om det. Så ha det bra. Nu går jag in och käkar. Får se vad det blir nästa film. Puss och kram.